Hej hej allihop, Elinor här. Och idag så tänkte jag att vi skulle prata lite om ansvar. Jag vet inte hur det är med er, men under tiden jag växte upp, när jag var liten och när jag blev tonåring så var jag lite rädd för ansvar. Och jag förstod nog inte riktigt vad det innebar att ta ansvar. Jag trodde att nej, nu ska jag bli vuxen och ta ansvar. Så det var någonting negativt av det. Men det är inte riktigt så i verkligheten. Och jag ska berätta varför och hur vi behöver ta ansvar för bästa möjliga resultat i livet. Så häng med! Att ta ansvar över sig själv innebär att jag ser över vad jag behöver och ser till att skapa förutsättningarna för att få det. Det här ska dock aldrig vara på bekostnad av någon annan. Det innebär att det är jag som tar ansvar över mina tankar, känslor och handlingar. Det betyder att jag inte ska projicera, alltså lägga över eller skylla mina egna tankar, känslor och handlingar på någon eller någonting utanför mig själv. För jag behöver bli medveten om att det är jag som är skaparen av mitt liv och ingen annan. För om jag inte är medveten om att det är jag som är skaparen av mitt liv, så kommer jag att vara beroende och ständigt försöka anpassa mig i samhällets trånga kostym, där offer och förövare ständigt slåss eller kämpar för att få energi. Energi är vårt primära behov för att leva. Och vi kan få och skaffa energi på många olika sätt. Men tyvärr så hämtar vi ofta energi på andras bekostnad istället för att hitta den egna källan till energin. Det finns många olika former av energi. Energin som tillförs från vår yttre miljö, såsom energin från vår mat, energin i miljön där vi bor, energin i våra relationer och vår omgivning. Men framförallt så har vi den inre miljöns energier som vi har i kroppen, psyket och i själen. Livsenergin är den energi som finns överallt och är tillgänglig för alla. Energin är nödvändig för att vi ska kunna leva. När vi till exempel är trötta och slitna innebär det att energin är låg och vi behöver återhämta oss. Alla behöver vi sova, annars så slutar kroppen att fungera. Det är en självklarhet för oss. Men när det gäller livet och förståelsen för hur denna livsenergi även har ett stort inflytande på mina framgångar och motgångar i livet, så är det inte alltid lika självklart. Men det självklara är att när jag tänker positiva och upplyftande tankar om mig själv och min omgivning, så ger det positiva känslor och harmoni till min kropp. Detta gör att jag känner mig avslappnad och låter livsenergin få flöda fritt genom min kropp. Och detta i sin tur skapar förutsättningarna för helande och läkande av min kropp och själ. Men om jag istället tänker destruktiva tankar som ger negativa känslor och spänningar, så stänger jag av det naturliga livsenergins flöde och förlopp, vilket skapar blockeringar istället. Och det här skapar ju till slut det vi kallar sjukdomar i kroppen. Det här kanske gör det lättare att förstå att det är jag som är ansvarig för hur jag tänker. Det är jag som tänker mina tankar, som ger mig mina känslor, som ger mig en hänvisning till vart jag befinner mig i förhållande till vart jag vill vara. Det här är enkel matematik men kan ändå vara svårt att förstå, och det beror ofta på att vi lever och styrs av automatiserade vanor och beteenden i vår egen programmerade hypnos, kan man säga. Vi är då inte medvetna om att vi faktiskt själva väljer att tro på en tanke eller inte när den kommer.
Vi lever dessutom i en materiell värld där fokus många gånger är att hitta tillfälliga snabba lösningar, så kallade substitut. Substitut visar sig alltid snart vara opålitliga, obeständiga och bristfälliga, eftersom det i själva verket är en flykt från sanningen och själva grundproblemet som vi av någon anledning inte vill se. För bakom allt detta ligger en djupt rotad rädsla för att ta ansvar. Vi har nog alla hört "With great power comes great responsibility". Kan det vara så att vi har fått det här med ansvar om bakfoten? Så om vi då vänder på det, så är det storheten som kommer utav att ta ansvar. Vilket innebär att det vi egentligen är rädda för är vår egen storhet. Och vad gör jag när jag är rädd för min egen storhet? Jo, jag förminskar mig själv. Och vad gör jag om jag i själva verket är rädd för att lyckas? Jo, jag ser till att sätta krokben på mig själv så att det jag är rädd för inte ska slå in. Men jag är oftast inte medveten om det här, eftersom sanningen är dold för mig själv, men av mig själv. Så när jag fokuserar på verkan istället för orsaken, så hamnar jag ju endast i ett ekorrhjul av upprepningar och stagnation, vilket skapar mer ostabilitet och tillitsbrist till mig själv. Och för att hitta en stabilitet och tillit till mig själv igen och mina framgångar, så behöver jag börja med att se över mina primära behov. Det här ger chansen till ett friare flöde också av livsenergin. För att hitta just mina primära behov så behöver jag börja vara ärlig mot mig själv. På så sätt kan jag börja följa min egen inre vägvisare som faktiskt leder mig till mitt syfte. Ett exempel på det här kan vara om jag inte trivs med det jag jobbar med, så är mitt primära behov att jag vill utvecklas och hitta ett arbete som jag trivs med. Jag behöver då hitta vägar för att göra det här möjligt istället för att lura mig själv med standardfraser som "jag har i alla fall en bra lön" eller "jag ska vara tacksam som har ett jobb överhuvudtaget". Om jag inte lyssnar till sanningen så kommer jag oundvikligen att projicera mina känslor av brist på detta behov till min omgivning eller på samhället i stort. Jag binder mig själv till anpassning och begränsningar på grund av begränsade övertygelser. Det kan verka som att jag inte har något annat val, men det är endast övertygelser som är baserade på mina rädslor istället för sanningar. Det är endast mina egna begränsningar av mig själv. Och en övertygelse är i själva verket endast en upprepad tanke man tänkt om och om igen tills den blir automatiserad och går på autopilot. Därför är det så viktigt att se över sina övertygelser och vad de är baserade på om man vill ha en bestående förändring till det bättre i sitt liv. Vi kan inte ändra på andra människor. För all förändring börjar alltid med mig själv och mitt eget synsätt på andra människor. För det jag kan förändra är hur jag uppfattar mig själv. Och det jag kan förändra är hur jag uppfattar andra människor. Och det jag kan förändra är hur jag uppfattar världen. För jag förändras när jag ändrar uppfattningen om mig själv. Och människor förändras när jag ändrar uppfattning om dem. Och världen förändras när jag ändrar uppfattning om den. Ändra perspektiv och du får en ny perception. Det vill säga en ny upplevelse av världen. Jag är som sagt var skaparen av mitt liv. Medveten eller omedveten om det. I varje ögonblick har jag ett val. Att antingen vara offer eller att vara skaparen av min egen verklighet. Varje tanke jag har om verkligheten skapar antingen en känsla av kärlek,
eller en känsla av rädsla. Väljer jag ett nytt sätt att se på verkligheten så kommer jag att få uppleva nya känslor och reaktioner också, som skapar en ny verklighet för mig. Jag kan förändra hur jag tänker om mig själv och hur jag tänker om andra människor och om omvärlden. Att ta ansvar är att bli medveten om sanningen som gör mig fri. Citat. En fråga vi alla har att ta ställning till huruvida universum är en fientlig plats eller en fredlig plats. Av Albert Einstein. Sådär. Jag hoppas att ni har fått lite fler insikter vad gäller ansvar. Och kommentera gärna. Och har ni frågor, skriv det i kommentarsfältet. Ha det bra. Vi hörs och ses snart igen. Hej då!